Det är något ljusare än november nu. Klockan är ett par minuter före 8. Här ska strax bli korta nyheter och sen lite mera skivor att avspelas. Och i väntan på nyheterna låter det så här. Manhattan Transfer berättar Baby Come Back To Me sist efter skivorna ifrån Vetlanda och före de ekonyheter som kommer nu när klockan är 8. Detta är P3. Ja, god morgon, det här är Radio Gotland. Några ekonyheter ska vi inte få, men dock väl TT-nyheter om en liten stund. Vi ska ägna den här timmen åt Herman Larsson som snart fyller 100 år. Men som sagt, först är TT-nyheter. God morgon, det blir nyheter från TT. I södra Brasilien befaras drygt 75 liter mycket giftiga kemikalier ha runnit ut i den flod som förser Rio de Janeiros 10 miljoner invånare med dricksvatten. Stadens befolkning uppmanades i radio att spara på vattnet. Föroreningen inträffade då en brand i en transformator intill floden Paraíba do Sul igår släcktes. Giftigt isoleringsmaterial sköljde då med vattnet från brandslangarna ned i floden.